Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar! Hej, hej! Vi har redan spelat in en video när vi köpte hästar, men mitt inspelningsprogram kraschade tydligen mitt i utan att ge någon rapport om det. Så att det stod fortfarande att det spelade in och ingenting sparades. Så att vi har köpt de nya hästarna, men jag tänkte att vi kan ändå titta på dem. Jag kan visa vilka jag köpte och den Olivia har som hon sitter på har hon köpt. Oj, men hallå! Vi kan ju fortfarande rida och titta på de andra hästarna, de jag inte valde att köpa också. Men jag tänkte att vi ska börja med att jämföra de här med deras gamla versioner, eller vad man ska säga. Det här är Bibi, och det är en av de nya Morgan-hästarna som kom idag. Så jag tänker att vi ska ställa henne här, och sen så ska vi jämföra henne med hennes tidigare version, eller vad vi ska säga. Så. Har de flyttat sig igen? Just det, den hästen ska jag ha. Jag ska bara hämta hem lite hästar som jag behöver. Det här blir lite annorlunda eftersom jag brukar ju alltid så här. Men jag brukar köpa hästarna i videon. Och det gjorde vi ju. Men sen blev det inte sparat. Nej. Och jag kan ju inte så här sälja dem och gå och köpa dem igen. Bara för att det skulle finnas en video på när jag köpte dem, tycker jag. Nej. Okej. Här är Mavitos. Ingen aning om vad det betyder. Det var när man kunde sätta spelet på turkiska, tror jag. Och värde lite olika namn. Alltså, jag tycker att de har gjort den här uppdateringen sjukt bra. Nu har ju vi redan pratat om det här en gång. Ja. Så det blir lite konstigt om vi ska sitta och diskutera det igen. Men det vi pratade om var att den är lite mindre glossy-glossy nu. Lite mindre Barbie-häst och lite mer typ verklig päls. Ja, jag gillar också att de har gjort hovarna ljusa. Där benen är ljusa, alltså där hästen har strumpor. Bara för det så började mina grannar härja med en motorsåg nu. Så om ni hör något konstigt ljud så är det mina grannar som härjar med sin motorsåg. De är ganska långt bort, men jag vet inte vad min mick tar upp. Nej, men ibland är det så märkligt vad mickar tar upp och inte. De är ganska långt bort. Det är de som bor på kullen. Ja. Så de är en bit bort, men man vet aldrig. Men jag gillar att de gjorde hovarna ljusa där det är strumpor. Jag hade kanske velat ha något litet vitt tecken i pannan på den. Mm. Men typ några vita strån bara. Det hade inte behövt vara någon jättestor bläs eller stjärn. Men bara några vita strån typ. Men jag gillar hur de har gjort den här uppdateringen. Jag sa ju att jag tycker att den här ser ut som en korsning mellan en fjordhäst och en New Forest pony typ. Ja, och då sa jag att jag red en fjordkorsning som var fjording och kallblod. När jag var liten. Som hade typ exakt den här färgen. Som den Morgan-hästen har. Jag älskade den här så mycket när den kom. Alltså jag gillar den fortfarande. Och den hette Caramel Drop, tror jag. Jag är rätt säker på att det var det den hette. Det var någonting med karamell i alla fall. Men sen så var det någon som skrev att man kan sätta spelet på turkiska och välja andra namn. Jag tycker det är lite tråkigt att de... Alltså för det har ju kommit och gått att man har kunnat göra så. Jag tycker det är lite tråkigt att de har tagit bort det. För det är ju fortfarande deras... ord som de har valt. Det är inte så att jag kan döpa hästen till något olämpligt. Nej. Så det här är Bibi och hennes föregångare Mavitos. Vad det nu betyder? Ja. Ingen aning. Jättegulliga. Jag ska ställa in dem så kan vi ta nästa häst att titta på. Och jag valde ju att stubba Bibi som ni ser. Jag tyckte det var väldigt, väldigt gulligt. Vilken chock. Men jag gillar stubbman på dem. Jag tycker det är mycket sveta. Ja, jag vet. Ni skulle ha hört min ilska när jag inte kunde stubba min nya pintarab. Ja. Eller jag skulle inte säga att jag var arg, men jag var lite ledsen. Det hade varit väldigt gulligt. Okej, ska vi titta på den svarta Morgan-hästen? För det var de här två som kom idag. För det kom två stycken Morgan-hästar. Och hur många var det? Typ 6 eller 7 stycken pintarab. Eller var det 5? 5 stycken pintaraber och sen så skulle det komma en färg i appen. Och när det sker vet jag inte riktigt. Nej, den kan ju ha kommit ut redan när vi har spelat in det här. Alltså för att vi ska spela in videon, det tar en stund. Sen ska jag redigera videon, det tar en stund. Sen ska videon renderas så att den är i rätt
format för att komma upp på YouTube, för man kan inte bara lägga upp en rå fil. Det tar en stund. Nej. Och sen så ska den bearbetas på YouTube för att komma upp i hög kvalitet. Det tar en stund. Så det är alltid liksom lite så här, det tar en stund från att vi spelar in till att det finns uppe på YouTube. Så ja. Då är det jätteofta det är så här, någon har hittat någonting i spelet så bara, varför tog ni inte upp det här? Jag bara, ja. Det var nog ingen som hade hittat det när vi väl spelade in. Alltså, han är väldigt bråkig och tinsy, tror jag. Jag vet inte hur det ska uttalas. Kan du snälla inte ställa dig mitt i? Den här kommer jag tyckte var så gullig, va? Jag gör så här att jag ser inte dig igen. Så det kommer bli jättesvårt för mig. Och, så jag hoppar ut så får du förklara. Okej. Okay. Och eventuellt bjuda in mig igen. Ja, ska jag bjuda in dig en gång till? Alltså det här är så konstigt. För innan så såg du ju hästar som stod där de inte skulle stå. Ja, eller så kan du vänta med att bjuda in tills du är färdig med morgonhästen. Jag bjuder in igen. Så får du välja när du vill gå in. Du tittade ju på dem innan. Alltså vi har redan spelat in allt en gång. Men OBS var obror idag. Jag köpte den här morgonhästen också. Som jag döpte till Void eller Olive. Jag valde namnet helt ärligt. Och jag tyckte att Void passade bra i Kortman. Han blev lite så här dressyrhäst, tror jag. Ja, du skrek ju att det där skulle vara din nya dressyrhäst, så jag vet inte varför du försöker komma undan med att han kanske kommer få din dressyrhäst. Ja, men han ska ha vita boots och benskydd sen och han kommer vara så pretty. Hans föregångare heter Otinsi. Jag vet inte hur man uttalar det, för jag har ingen aning om vad orden som sitter ihop som ett namn betyder, så att, ingen aning. Och det var också när man kunde sätta spelet på turkiska. Han har Lockiman. Och jag tycker det är så fint. Jag kommer ihåg att jag gillar det så mycket. Ser du inte mina hästar här? Jo, jag ser dem. När jag har refreshat sidan eller vad man ska säga. Den här hästen är också väldigt, väldigt shiny. Väldigt glansig och välriktad. Annars så tycker jag att de är ganska... Alltså det är ju nyansen som skiljer lite. Men det är ju inte så att de gav den här typ världens bläs medan den här inte hade det. Jag saknar dock lite att de inte valde att behålla den här lockiga manen. För jag tror att det bara är den. Ja, jag tror också det bara är den svarta som har Lockimon. Jag ställer in dem här i sina boxar igen så kan vi titta på Tossan. Det är Olivia har väntat på. Och sen så tänker jag att vi kan gå och titta på Pintoaraberna också igen. En gång till. För jag köpte ju inte alla. Så vild var jag faktiskt inte. Alltså det skulle absolut ha nu vänta. Försvann du igen för mig. Det är när du hoppar av och på hästar hela tiden. Men alltså det är så konstigt ut. Att det blir så. Jag får inte hoppa av den här hästen för det. Prr! Alltså han är jättebråkig. Men jag tycker inte det har varit något problem annars när man har varit i hemstallet. Utan det är någonting som har kommit på senare tid. Ska jag ta fram hästen och sen bjuda in den kanske? Ja, det får du nog göra. Okay. För att när du hoppar av och på så kommer inte jag se dig. Det är så himla märkligt. Så. Och det här är ju då den hästen som Olivia kallat för Tossan. Ja. Och jag valde faktiskt att köpa den. Jag tittade på de andra, jag hade en kandidat. Men till slut så blev det ändå Tossan hästen. Ja. Den är väldigt fin. Min gammel Tossan har ju benlindor på sig. De ska vi ta av. Så, vill att jag bjuder in dig igen? För nu har jag hoppat av hästarna. Ja men gör det. Borde ha en snabbknapp för att bjuda in dig. Var är du där? Så. Jag har bjudit in dig igen. Välkommen. Tack, tack. Jag sa när vi tittade på hästarna, när vi stod vid försäljningsstället, att jag tycker att det ser ut som ett korallrev här. Eller snöflingor kanske. Hej, hej. Hej, hej. Ser du gammeltossan och nytossan? Fast yep. Nytossan heter Breeze och gammeltossan heter Sunkiss på mitt konto. Ja. Vi pratade lite innan om, vi bara berättade allt vi gjorde i förra. Men det känns så konstigt att låtsas som att vi inte har spelat in något. Och att det här är bara första reaktioner. Det känns väldigt fejk. Just nu så... Vad var det? Det vet jag inte. Hörde du? Nej, jag tror inte det. Det lät som att någonting dunkade jättehögt. Oh, det är spöke. Oh, ja, men det spöke. Kom utifrån. Så att jag blev inte så mycket... det här, nu ser ju inte Olivia min skärm, men när hästen tar ner huvudet så här på gamla modellen på, vad gör min karaktär där i bakgrunden? Vad gör hon?
I alla fall, det här, det är en sån grej som jag inte gillar riktigt. Jag tycker att den här hästen, den här modellen, var svår att ta bilder på, minns jag. Jag har fotat den så mycket så att det är så här, ja, så man jag lär sig vet vilka knep. Vinklar. Mm. Jag vet vilka vinklar som är bra och vilka man ska undvika. Men det är just det där när hästen betar, att det ser ut som en leksakshäst så här, som man kan vrida huvudet på. Men när den tar upp huvudet typ där, ska man ta en bild. Jaha, här. Tittar, ja. För min häst är ner och betar nu och huvudet är rakt ner i halsen. Alltså kolla när man tar halsen det blir. Alltså det är som att halsen liksom åker in i kroppen på något konstigt sätt. Men det känns inte som de gör att hästar betar lika ofta längre. Jag vet inte. Har du tänkt på det? Nej, nu när du säger det så. Huh. Alltså jag gillar ju ravernas modell i generation 3. Jag tycker de är jättefina. Mm. Och jag tycker att de har gjort en rättvis uppfräschning av den här hästen. Ja, men det känns som... bara som att dustat upp henne liksom. Eller vad man ska säga. Tvättat henne lite. Ja. Nej, men jag tror att den här var väl en av de som var mest populära. Eller det känns som, jag vet inte om jag har tänkt på den mest just eftersom du red runt på den så mycket. Eller om den faktiskt var populär. Men det känns som att jag har sett många springa runt med den här. Jag tycker de gjorde ett jättebra jobb. Jättefin. Ja. Jag gillar att de gjorde hovarna lite ljusare med. Ja, det känns som att det passar. Allting bara passar bättre. Ja, ja, men nej, en bra uppfräschning. Så att det var de tre hästarna jag köpte idag. Och jag tänker att jag... Hallå? Ursäkta, jag vill gå här. Nu lär jag försvinna för dig igen. Men jag ska göra en outfit till Bibi. Det är så många tossar. Oj, jag ser faktiskt dig kors i taket. Men det är typ när du är på tredje hästen och hoppar av och på. Det är då det liksom Då är det nog fallerar. Då förstör vi spelet. Just det, jag köpte nya. Jag kan visa, jag går in i globala shoppen lite om du undrar varför jag försvinner nu. Ja, nej, men det kom ju nya saker som vi inte har pratat om än. Vi pratade ju om dem nyss då, men inte här. Vi får göra så. Jag får visa ägda, för jag köpte faktiskt lite benskydd. Det kom nya dressyrsätt. Nej, västernsätt. Wow, nu. I olika färger. Och med två olika typer av träns och två olika typer av schabrak. Och vi pratade lite om att jag tycker de är jättefina. Men jag gör liksom inte western outfits så pass ofta att jag känner att det är värt för min del att köpa dem. Och när jag väl gör det, då vill jag liksom utgå från en svart eller en brun sadel. Så jag tror inte att jag kommer köpa några av sadlarna och tränsen. Även om de är fina så är det liksom ingenting för mig. Däremot schabraken lär det kanske bli ett eller två av. Och benskytten köpte jag alla utom ett par. För att jag vet inte riktigt vad jag ska ha dem till riktigt just nu. Men här kan vi faktiskt zooma. Så här kan jag visa dem. Tycker de var jättefina. Jag köpte ju alla också. Alla utom ett par. Jättefina. Mm. Och sen så kom det kom ett grönt set, ett blått set, ett rosa set, ett gult set och ett kaffelattefärgat set kan man kanske säga. Mm. Och de är jättefina, men jag tror inte att de kommer att bli använda om jag köper dem, så det känns bara som slöseri med starcoins just nu. För min del. Och vi pratade om det också, att jag hade gärna velat ha ett hopp schabrak och ett dressyrschabrak i samma nyans som matchade benskydden. För jag tycker att de har faktiskt blivit bättre på att variera om vi får västernutrustning eller utrustning till engelsk ridning eller vad man ska säga. Mm. Men för min del så det här är liksom, jag gillar schabraken för jag tycker om färgerna, men jag vet inte om jag kommer använda dem särskilt mycket. Benskydden tycker jag jättemycket om, men de kommer jag ju använda i andra outfits. Så jag hade ju varit överlycklig om vi hade fått schabrak som passade bättre till dressyrsadlar och hoppsadlar också. Alltså jag tycker inte vi behöver utesluta den ena disciplinen bara för att fokusera på en annan. Men jag hade gärna sett lite mer av varje. Ja. Men det kanske kommer senare. Hallonfärgade senskydd, alltså. Gulligt. Det glassmakarna var inspirerade av. Ja, men det känns lite som det. Men jag tror till och med det stod det på nyheterna.
Ja, det gjorde lattefärgat. Är det här citron då? Citron. Och så det här var hallon. Är det här blåbär? Ja, blåbärsfärgat. Och pistage. Jätte, jättefina. Men ingenting som jag kommer använda, så det är ingenting jag kommer köpa nu. Sen kanske jag får ett infall där jag bara, åh, nu ska jag göra en western outfit. Då kanske jag köper någonting av det. Ja. Okej, vad har Bibi för färg på sin utrustning, Olivia? Jag tänker du får hjälpa mig lite. Bibi kan ju ha boots. Jätteglad. Det här är min lilla hoppponny. Jag vet att det är en stor häst och inte en ponny, okej? Men jag tycker det ser ut som en ponny. Ja, men du får tycka att det ser ut som en ponny. Det är helt okej. Det beror på vem du frågar. Ja, fast nu är jag är talesman här. Okay. Har du tolkningsföreträde? Ja, och jag säger att man får tycka precis som man vill. Okej, okay, men jag känner att Bibi vill ha boots. Det skulle nog kunna gå med det kastanjebruna sättet på henne. Jag tror det hade skurit sig jättemycket, för jag tror inte riktigt det. Och sen något vitt eller svart. Eller det bruna. Eller det svarta helt enkelt. Har jag satt det på en häst? De är fluffiga på en häst. Nu skulle ju inte gå till att göra en outfit här. Men alltså de vita är också fina. Men det tänkte jag ju sätta på min dressyr Morgan-häst. Din dressyr? Ja, han är min dressyr hasselnötsbruna. Alltså, titta alla vi. Ser du mina boots? Oh. Ser du mina boots? Titta på dem. Var är min hasselnötsbruna sadel? Alltså, jag tänkte ju göra en outfit lite fort här bara. Där. Och så ska vi ha trends till. Där. Och sen så tänker jag ett vitt schabrak till det här, tror jag. Ja. Jag har tappat bort mina schabrak. Alla är borta. Ja, det här, fast det är ju inte vitt. Det är ju grått. Det är ju dassigt. Jag är så ledsen över det. För jag vill ha det här. Alltså så här. Varför rycker du tassan i munnen? Det gör jag ju inte. Jo, du gör det. Jag har videobevis. Jag vill ha ett så här krispigt vitt schabrak. Alltså om man jämför de vita detaljerna på tröjan. Och de vita detaljerna på bootsen. Så är ju det här grått. Eller är det bara jag som ser det och stör mig på det jättemycket? Titta på det. Jag blir orimligt irriterad över det här. Nej, men det är lite grådassigt faktiskt. Hur? Fast hon skulle kunna vara jättefin i. Nej, men titta, vilken liten ängel. Åh. Sluta, Olivia. Åh, titta, vilken liten ängel. Ja. Och så tar vi dem. Jag har fel stövlar. Låt mig ha min fina stund med min nya häst, Olivia. Du är en sån mobbis. Så. Och så vill jag ha, alltså jag skulle vilja ha en ridväst i samma gröna nyans. Nu är ju det typ, den här är ju det som hör till. Och den där är för mörk. Alltså det där kan typ funka. Är du trött, Olivia? Ja, förlåt. Jag råkade glömma, jag missade mute. Missade du muten? Jag missade mute-knappen. Så, men det här är det som... Ja, men det tar ju lite energi när man har spelat in en video. Och sen så märker man att det inte funkar och så blir man lite irriterad för att programmen inte... Det går åt så mycket energi och vara arg. Ja. Men det får vara så här nu. Titta vad fin hon blev. Oj, du hiade dig. Det gjorde jag ju inte. Du hoppade från taket rakt på Tossans rygg. Nej, nu ljuger du. Jag har suttit helt perfekt stilla. Uh-huh. På hästryggen. Men titta vad fin hon blev. Ja. Vad så söt. Okej. Ska vi gå och titta på pintaraberna? De som, för att morganhästarna har vi ju tittat på nu. De jag köpte. För jag köpte ju båda. Och så kan vi titta på pintaraberna. Ja. Du har slängt pant här utanför mitt hus. Du har blivit ombedd att lämna stallet. Nej, jag lämnade frivilligt. Nej, du hiade dig. Då kastade jag ut dig. Oj, jag sprang in i en sten med min nya häst. Hörru, du hade sina boots. Sina boots. Boots. Åkte du till Goldsberg
Det jag plockar eller? Upp panten du har slängt överallt. Nej, det är ju du som har flyttat in där och bara hivat massa pant. Nej, ja, men det är för att du bodde här innan så jag var tvungen att städa efter dig. Jag har bott i Morland i typ ett år. Nemo brukar bo i Väldel över sommaren har jag hört. Ja, det är alla hennes vitamin well. Ja, det är lätt Nemo. Jag tycker vi skyller på Nemo för hon är inte här och kan försvara sig. Oj, nej men titta, du åker på rumpan fortfarande du. Alltså jag tror den där hästen har mask, den håller på att klia sig i rumpan. Genom att glida runt. Mm-hmm. Du köpte ju faktiskt 2 hästar. Ja. Ska vi se. Jag tror att det var den här Olivia köpte också. Visst är det den som står här? Och det är gråskicken eller vad man ska säga att det är. Jättefin. Den här funderar jag faktiskt på att köpa också. Gör det då? Nej Olivia, sluta. Jag har redan. Varför? För att jag har typ 5 hästar jag måste levla. Ja, men då har du att göra ett tag framöver. När kommer det komma nya hästar? Men alltså de här försvinner ju inte för att jag inte köper dem nu. Och det lär ju komma magiska hästar med typ i juni någon gång när molnriket kommer. Varför hittar du på bortförklaringar? Det här är inte bortförklaringar, Olivia. De här försvinner ju inte bara för att jag inte köper dem idag. Jo, nej, Kenny har köpt alla. Hon kommer ta alla hästar ifrån dig. Det är ju Kenny, men jag kan ta tillbaka dem. Hon kommer inte märka ändå om jag tar några. Jättesöta. Alltså jag tyckte verkligen om allihopa så mycket. Men just den här, det är så mycket nostalgi med den. Så jag valde att börja med den. Den här är också jättefin. Jag tror att jag har den. Jag har ju den här. Och så tror jag att jag har den. Och den i den första modellen som kom. De här två är jag lite osäker på. Jag vet inte riktigt. Alltså jag är nyfiken på vilken som kommer komma till appen. Vad tror du? Ja, jag vet inte. Jag funderar på, för det fanns ju typ en guldbrun. Var står de gamla, vet du det? En guldbrun, säger du. De gamla, vart kan de stå? De är säkert på hästmarknaden. Jag tror nästan det. Det är där de dumpar alla gamla hästkrakar. Åh, det är en vacker blomma. Antingen där, eller så står de. De kan stå vid... vad heter de? Paddocken. Om du tittar på paddocken så tittar jag på hästmarknaden. Om du orkar springa hela vägen dit vart. Ja, det finns ju transport nu till paddocken så. Ja, det är klart. men jag åker till hästmarknaden och tittar. För, alltså jag har helt ärligt inte hållit koll på. De har ju flyttat runt hästarna så. Oj, här var det tomt. Är det tomt? Det var tomt nere vid barnet. Jaha. Så jag ska springa upp vid tävlingen och kika om det står någonting där. Jag undrar vad de planerar att sätta där. Alltså jag förstår inte riktigt det här runtflyttandet av hästar. För jag tycker nej, här var det också jättetomt så de är nog... De är borta för evigt. Ja, det går inte att köpa längre. Nej men jag tror de är här uppe på hästmarknaden. Jag tänkte vi kan kolla och jämföra några. Se om jag hade rätt med vilka jag ägde. Vi ska bara hitta dem. Där, här är de. Hej, hej. Nej, den här har jag inte alls. Den har jag. Jag tror att den heter Waterfall. Jag var helt säker på att jag ägde den här. Men det gjorde jag inte. Och inte vilken den. Var du säker på att du ägde? Den är typ fuxskäck. Och sen din Danny-häst, den äger jag inte heller. Generation 2 är de. Vi pratade om generationerna med hästarna innan. Men nej. Har du inte Danny? Nej. Huh. Jag ska inte köpa gammel Danny. Jag ska inte köpa gammel Danny. Jag vet hur du är. Nej. Det hade varit ganska kul om det stod så här i hästköpsfönstret. Eller vad man ska kalla det. Om, det står ju äger redan här. Vilket är jättebra. Men det hade ju kunnat stå vad hästen hette också ovanför. Nej, den här har jag inte, den som är... Men ser du den... Jag vet vilken du menar. Den är typ gulbrun skäck-ish. Ja. Med brun man och svans. Jag skulle dock hoppas på... Jag hoppas att om de gör om den här så skulle de göra den med svart man och svans och svarta strumpor. Alltså svart på benen.
och svart på nosen och svart manosvans, då hade jag varit så glad. Alltså, det ser jag ut som gillade att... den med brun manosvans faktiskt. Jag vet att jag tyckte om den här färgen jättemycket. Jag äger alla förutom den röd skäcken, eller vad man ska säga att det är. Fuchsskäcken, den som är väldigt röd i tonen. Mm. Med typ orange manosvans. Ja. Jag ägde inte heller den. Jag trodde jag ägde den. Men alla andra äger jag. Alltså då äger jag bara. Men den här, den brunskäcken med svart manosvans och tossan. Jag trodde jag hade fler, men det har jag inte. Alltså den sista hästen. Vad är det för hat mot Pinto Araber? Ja, det är inget hat. Det är ju ett hat. Nej, det är inget hat. Den sista hästen, den vi precis pratade om. Som vi funderade på om det är den som kommer till appen. Det enda jag kan se är att den har ett handtag upp och ner runt magen. Och jag kan liksom inte se det nu. Det ser ut som, du vet, på foppatofflor. Ja. Det brukar säga fyrhjulsdriften. När man passar dem. Den har ja, ju men den har fyrhjulsdrift under magen. Snabb. Han har inga tarmproblem. Söt. Nej, men vi får väl se. Det är väl bara att vänta och se vilken som kommer i appen. För att när vi spelar in det här så tror jag inte att det har kommit någon till appen. Nej. Men den kan ju ha kommit när videon kommer upp, för det pratade vi om innan att det tar ju en stund. Ja, jag skulle nog säga att helt ärligt, från det att vi har slutat spela in tills att du har redigerat videon, renderat den och sen fått upp den på YouTube, så är det kanske en 2-3 timmar i alla fall. Och sen är det där att jag kan ju inte påverka hur lång tid YouTube behöver ha på sig för att bearbeta videon. Nej. För det är ju ingenting som jag kan påverka alls. Vill du komma till alla blommor och säga farväl med mig? Alla blommor? Ja, här, vad fint och blommigt. Du, det är oerhört ospecifikt för att det finns blommor lite överallt. Ja, men jag är där det finns rosa, vita och blå blommor. Och gula. Där är jag. Använd din Hailey Tingle och hitta mig. Jag är mellan ponychampet och Doyles. Kom nu. Jag är på väg ut. Men det är så många fina blommor här. Vilken häst tyckte du bäst om av de som kommer idag? Är det Tossan? Ja. Mm. Jag tror jag tycker om den här mest. Bibi. Ja, Bibi. Oj, hej. Hej. Men du har ju rumpan hitåt. Vänd på dig. Ser du inte mig igen? Jo. Okej, okay, så där. Jättebra. Oj. Bibi nosade på tossarna och bara, vad är det här? Luktar nytt och shiny. Så, okej. Nu är det dags att säga adjö. Tack för att du var med igen, Olivia. Tack för att jag fick vara med igen. Och tack för att du tittade på vår lite ovanliga hästköpsvideo där vi inte ens köpte hästar utan visade dem i efterhand. Ja, på grund av att OBS var obror. Men tack för att du har tittat. Jag hoppas du får en jättebra dag. Hej då! Adjö!